Hörrni, idag är det ju måndag och jag gör den åsikten att om alla veckodagar ska ha en egen filmgenre, då skulle ju måndag ha skräckfilm. Jag menar, det finns inte ens någonting att diskutera där, för att måndag är ju som en skräckfilm. Tänk på det lite bara. Kommer vi helt osökt in på det jag tänkte filosofera kring idag, nämligen skräckfilmer. Yay! Jag älskar skräckfilmer. Alltså wow, särskilt de är gamla. Som Exorcisten och Rosemary's Baby och Poltergeist. Klassiker. Att det är ju mästerverk om man tänker liksom dramaturgi. För alltså man vet, man har ingen aning vart de är på väg. Det finns plot twists och det är spänning och det är som bara wow. Det är bra bara helt enkelt. Men om man då jämför dem med nya skräckfilmer. Det är inte bra. De har ju ingen spänning helt egentligen. Alltså man vet exakt vart de är på väg. Det är klart du blir mördad om du går in i det där fallfärdiga huset liksom. Tänk lite, jag vet inte liksom vad författarna till dem tänkt med, för att de är så förutsägbara. Man ska kunna skriva en bok om hur man överlever i en skräckfilm. De som är med i skräckfilmer, i dagens skräckfilmer. Så det verkar ju som att de aldrig ska ha sett en skräckfilm för. Var är allmänbildning? Det finns ju vissa situationer där man är bara... För att det de gör är så urbota dumt. Så man vet inte riktigt vad de tänker med. Till exempel. Hej, hörde du det där mystiska ljudet just? De lät misstänkt lik någon som startade en motorsåg här, just utanför. Ja, jag tror nog att jag hörde. Men ska vi helt enkelt gå och kolla vad det var? Ja, det tycker jag nog, så att vi säkert vet vad det är. I och för sig är det ju min natt på Halloween, men... What's the harm? Är du med i en skräckfilm och det är typ midnatt och Halloween, då går du inte ut och kolla om du hör ett ljud. Det är som bara... basic... knowledge i en skräckfilm, liksom, herregud. Ja, fast värre är ju nog nästan. Hej, hur är det sant att det spökar på er vind? Ja, vet du, det är riktigt sant. Vi har skrikt därifrån hela tiden och ingen som har gått upp dit har någonsin kommit ner igen. Ja, men nu låter det ju därifrån också. Vad häftigt. Ja, visst är det. Jag tycker att vi går och kollar vad det är för någonting. Liksom, nej. Bara nej. Jag orkar inte. Hör man mystiska ljud i sitt hus om man är med i en skräckfilm, då bränner man ner huset. Eller flyttar därifrån, eller helt enkelt lämnar det åt skogen liksom bara. Man går inte och kollar vad det är som låter. Jag vet inte vad det är med folks nyfikenhet i skräckfilmer, liksom. Var är er rädsla för nya främmande fenomen? Helt på riktigt. Var är den? Man ska inte underskatta instinkten om att fly då man är med i en skräckfilm. Det var dagens visdomsord. Det finns det ju också situationer där någon har gått vilse eller tappat bort sig till exempel. Nej, vet du, nu tror jag nog att vi har gått vilse på väg till din farbrors sommarstuga som ligger så långt bort att ingen hör om vi blir mördade. Ja, jag håller nog med. Vi är nog vilse nu. Men jag tror jag ser ett fallfärdigt gammalt hus där borta. Menar du det där med blodfläckar på väggarna? Jo, just det. Ska vi gå och knacka på och fråga om vägen? Okej. Okay. Som, nej. Nej. Vem gör så? Sen finns det ju ett koncept som används i zombiefilmer eller till exempel filmer där de experimenterar på människor och djur för att göra dem smartare eller friskare eller helt enkelt bara bättre. Och det går ju aldrig bra. Varför gör de så? Why? Liksom... Jag tror att vi just har uppfunnit botemedlet till alla sjukdomar någonsin. Men det är ju helt fantastiskt! Ja, nu enligt min lista här så finns det ju såklart lite bieffekter kvar ännu, som att det skulle kunna bryta ut en zombieapokalyps och man blir en liten grutta galen när man tar det här, men jag tänker att vad skulle det ha någon roll? Ja, men tänk vad bra att vi aldrig behöver vara förkylda någonsin igen. Ja, men det är ju nog tur alltså. Ja, hörni, inte det lätt inte, och det tycks ju inte lära sig någonting. Så det var allt jag tänkt filosofera kring idag. Så tack till alla som har kollat och fortsätter att kolla. Tryck på prenumerera och gilla. Och allt det. Om du råkar befinna dig i en skräckfilm och känner en plötslig kick av nyfikenhet och vill gå ut och kolla vad det är som låter som emot och så, gör inte, kämpa emot den kicken. Så går det bättre. Hej då!